Ibland rinner inte vattnet undan i badkaret eller duschen. Ofta sammanfaller det med att det luktar väldigt äckligt. Vilket tyder på att avloppsbrunnen måste rensas. Men det är ju bara att fixa. Så här gör du. Hämta en hink och något att pilla upp gallret med. Exempelvis en skruvmejsel eller en gaffel. Ta bort gallret. Plocka upp den lilla korgen där all smuts har samlats. Och så rensar du ut den. Ta diskborste och till sist papper för att städa ur det sista i brunnen. Sätt tillbaka korgen och gallret. Testa så att stoppet är borta genom att sätta på vattnet. Rinner det fortfarande dåligt? Använd dina fingrar och ta bort hår och annat som har samlats i bottenventilen och i rören under badkaret. Ta sedan skräpet från hinken och släng i papperskorgen. Och häll ner vattnet i toan och spola. Då var det klart. Det du behöver för att få en bra avrinning i badkar och dusch är en hink och en papperskorg, en skruvmejsel eller gaffel, ett par handskar, toapapper och en diskborste. Det kanske verkar lite skräckinjagande, men du klarar det här.